Tja, Ricky här. Alva har vi där. Idag ska vi köra styrka. Första man ska göra innan man gör någon övning alls, det är att värma upp. Så vi ska börja med jumping jacks. Så det är hoppa ut med fötterna samtidigt som man går upp med armarna. Så in, ut, in, ut, in, ut, in, ut, in, ut, in, ut, in. Gör vi så här en stund. Glöm inte andas. Och när man har gjort jumping jacks så börjar vi med stavgång. Och då för man ena benet fram, ena bak. Och så pendlar man som när man skulle gå på skidor. Så vänster arm, höger ben. Pendla, pendla, pendla. Börjar man få upp flåset lite. Det är bra. Det är ingenting farligt. Du börjar känna dig varm. Med ett leende på läpparna. Och jag hoppas att du gör det utomhus. Det är ännu härligare. Så. Då känner vi oss lite varma. Men vi är inte klara än. Vi ska göra stört. Vi ska gå ner i knäböj här. Och så låtsas vi att vi är i skidbacken nerför. Och nu kommer ett hopp. Så hoppar vi lite. Och så åker vi vänster och höger. Och nej, det kommer ett hopp. Och hopp. Och så höger. Vänster, höger, vänster och ett hopp. Höger, vänster, upp i bröstet, rulla upp axlarna, spänn magen. Och hopp. Så. Och nu är vi inte riktigt jättevarma än. Så då gör vi 5 stycken knäböj. Så vi tar armarna fram och så går vi ner. Och 1 och 2 och 3 och 4 och 5. Så. Nu är vi redo för lite styrketräning. Ja. Då ska vi jobba med armhävningar. Du tränar bröst, du tränar triceps i den här övningen. Du kan göra den på 3 sätt. Antingen som Alva gör. På tårna. Eller så gör man det på knäna. Kom ihåg att vara rak. Och gör det noga. Det här är ingenting man slarvar med. Så ner. Nudda med näsan. Upp. Upp. Är det för svårt så tar ni bredare med knäna utanför mattan. Man behöver inte ha matta när man gör det här heller. Man kan köra på gräs, golvet, ja, på täcke, vad man känner för. Men man kan tänka att det ska vara liksom händerna bredvid knäna så här. Och så går man ner. Nuddar. 1. 2. Nudda mattan. Upp. Tänk på alltid ha rak rygg. Så. Där har ni
övningarna. Nu ska vi göra de här 10 gånger. 3 gånger. Och jag kommer göra på knäna. Och så rak kropp. Raka armar. Se till att du har handflatorna pekande. Nej, fingrarna pekande rakt fram. Och att de är parallellt med bröstet. Och så gör vi 10 stycken helt enkelt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Du klarar det! 9, 10. Bra, vilar vi. Skaka loss lite. Nu ska vi göra utfallssteg. Alva, hon gör utan pinne. Jag kommer ha min rörlighetspinne. Lägger den vid ryggen här. Handen precis vid svanskotan. Och högra armen bakom huvudet. Och så gör vi 10 stycken knäböj. Och det är viktigt att du spänner bålen. Det här är bålen, magmusklerna, kåren. Så spänn magen, naven in till magen. Och så spänner vi magen medan vi gör 10 stycken knäböj. 5 stycken på varje ben. Så vi går 1 och upp. 2, 3, blicken framåt, 4, 5, sex. Viktigt att du har foten pekande inåt när du gör utfallssteget. 6, 7, 8, 9, 10. Bra jobbat! Då ska vi göra sit-ups. Och det finns 2 sätt att göra dem på. Det finns många mängder övningar man kan göra, träna magen. Men idag kör vi sit-ups. Gamla hedliga. Så då tar vi första sättet. Är med bena här. Och så går vi upp. 1, 2. Eller så tar man ihop knäna. Nudda golvet. Och nuddar fötterna. Eller så tar man upp fötterna hit och så händerna bakom huvudet. 1, 2, 3. Så man får välja de 3. Jag kommer ha skräddaren. Sitter så här. Vilket kommer du ha? Ja. Då kör vi 10 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och träna magen. Det är nog det viktigaste du kan göra, för den hjälper till i alla övningar och utmaningar du gör under en dag. Det är liksom kärnan i hela kroppen, så den kan man träna varje dag. Nu ska vi göra dips. Så, ja.
dips. Antingen så kan man sätta sig på en bänk. Parkbänk går bra. Eller stol hemma. Ja, helt enkelt någonting som du kan helt enkelt sitta på. Så då gör vi 10 stycken dips. Och du tränar tricepsmuskeln här. Så det finns 3 sätt att göra de här på. Jobbigaste. Fötterna och benen rakt. 1. Kan göra dem så här. 1. Och du kan gå ner. Upp. Ner. Upp. Ner. Upp. Jag kommer ha raka ben och raka fötterna. Raka fötter. Det blir fel ibland. Men då gör vi det tillsammans. 10 stycken dips. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bra, nu ska vi göra knäböj. Alva kör utan pinne. Perfekt. Och jag kör med pinne. Lägger den på axlarna här. Och kör. 1. Gör vi 10 stycken. 3 gånger. 1. 2. Glöm inte att titta uppåt. Spänna magen. Naven in mot bröstet. 9 och 10. Bra jobbat! Plankan stärker mycket i magen som får jobba. Magen, ryggen. Ja. Så det finns 3 sätt att göra den här. Det enkla sättet är att ha en armhävningsställning. Ut på tårna. Rak i ryggen. En hel rak planka. Och så står vi så här i 30 sekunder. Där. Och sen kan du fälla ner och stå på armbågarna. Det är också raka ben. Rakt. Halt upp ska det vara. Och 30 sekunder där. Tycker du att det här var lätt? Då kan du börja så här. Och sen så kan du pendla upp, ner. Men om du gör det, då måste du spänna magen och vara rak hela tiden. Ingen sånt här eller sånt här, utan måste hela tiden vara rak i höfterna. Så. Alva kör den varianten och jag kommer köra samma. Men då kör vi. Ställer upp i plankan. 30 sekunder. Spänn magen. Magen in mot naven in mot magen. Tänk på något roligt. Tänk på hur roligt det kommer vara när ni får träffa kompisarna. Träna. Där var 30 sekunder. Tänk vad fort tiden går när man tänker på något roligt. Så. Nu ska vi köra en Bra jobbat. Nu ska vi köra en... Nej. Nu har vi kört styrka. Och ska vi köra lite styrka blandat med balans
och rörlighet. Den här övningen heter draken. Kan heta annat, men draken. Du börjar med att ha pinne. Det går även utan pinne. Men pinnen kan vara bra att ha balans med. Det finns tre sätt att göra den här på. Håller pinnen. Och så upp. Upp med benet. Och så ska du försöka nudda golvet. Och så ska hela höften och allting ska vara rakt. Jag har dålig balans, som ni kanske märker. Så. Aldrig alternativet. Det är att ha pinnen framför er så här. Och föra den mot marken. Samtidigt som ni har höfterna parallellt. Upp med benet. Och ner mot golvet. Så. Har man ingen pinne, så tar man bort den. Står höftbrett. Står höftbrett. Upp på ett ben. För benet bakåt. För armarna ner mot golvet. Höfterna parallellt. Och försök nudda golvet. Kan man inte nudda golvet, då böjer man knät. Och kan man inte göra något av det här, så går man ner. Kan ta hjälp av stolen här. Håller. Står på ett ben. För upp benet. Och står så. 10 stycken. Så. Jag tycker helt enkelt att vi kör. 10 stycken på varje. 10 stycken. 5 på varje ben. Börjar vi. Upp på ett ben. Ner mot golvet. Höften parallellt. 1. Byter ben. 2. 2. Viktigt att man gör det här sakta. Det ska inte gå snabbt. 3. 4. 5. 6. Spänn magen. Naven in mot magen. Spänn magen. 7. 8. 9. 10. Bra jobbat! Nu ska vi göra burpees. Det är tränar spänst och styrka i explosivitet i benen. Så det du gör, det är att gå ner. Armhävningsposition. Ner mot marken. Och sen upp. Och hopp. Hopp. Det var en. Gör vi 9 stycken tillsammans. 1. 2. 3. 4.
5 6 7 8 9 10 Bra jobbat! Tack för idag! Bra kämpat! En applåd till er! Bra, grymt!